oneman20voices.com. Hello queens and kings of Los Interweb, oss Hedlund här från oneman20voices.com med avsnitt 6 i min Grim Fandango genomspelning. Har du inte sett de tidigare avsnitten så kolla in spellistan här på kanalen så kan du se dem i rätt ordning. Vi sätter igång direkt. Först, hur mår du? Hoppas allting är bra. Velasco har precis förklarat vad det är vi behöver göra för att komma loss från Rubakawa. Det är väl bara att sätta igång. It's locked. I know, I locked it. Och då måste vi till jazzklubben. Alltså det här förrenderade vattnet. Det är så magiskt på något sätt, men så pixligt på ett annat. Vi börjar direkt med jazzklubben. Blue Casket. Just doesn't have the zing of Calavera Café, you know? För mig att han sa det någonstans. Här? Nej, det där är skylten. Kom igen. Blue Casket just doesn't have the zing of Calavera Café, you know? Jag är skadad. Oj! Här var det pixligt. Man ser ju direkt vilka karaktärer som tillhör bakgrunden och vilka som tillhör förgrunden. Vad spännande. Gud, jag har nog inte lagt märke till det tidigare. Kan man titta på honom? Nej. Kan man titta på henne? Nej, man kan titta på dem. Hey, look! Deadbeats. Hi, what's your name? De bryr sig inte ett dugg. Kan man prata med henne? More hip cats. Hi, what's your name? De är för hippa för Manny. Labor organization and revolt made easy. Den där boken. But don't you see, when the government fades away, so will our troubles. Ah, nonsense. We will always need some armed force to fight off the return of capitalism. That sort of fascist thinking is as dead as you are, comrade. When we get rid of all the guns, that's when people will begin to self-police, and the public opinion alone will keep them from committing crimes. Hola, trust funders. Hey, look who's making the scene. It's Manny Calavera, the up, the down, the backside of the nouveau riche. Beat it, dinner jacket. We're talking about things you wouldn't understand, like truth and beauty. Så otroligt så här, alltså hipcats kommunister som sitter. Det är en så bra skriven dialog. Det är fruktansvärt bra. Buenas noches, comrades. Hey, Manny, no offense, but we don't have time for establishment types like yourself. What makes you guys think I'm so establishment? You smell like bacon and oppression, man. Okay? Kan man ta boken? Nej. Se om man kan. Där är boken. Hey, can I borrow this book? Why? So you can freak out our plans for organizing labor and go rat us out to your pal, Chief Morgan? Hey, I'm just looking for something to read on the can, all right? No dice, cummerbund. Vi måste ju prova poesin. Can you hear me say nothing? Den kommer jag komma ihåg. Se vilka andra jag kommer ihåg. Bones är någonting. Men gud. What's up with that plain food anyway? Ja, det är så många bra. Nej, jag måste. Testing. All right. Who's ready to rock and roll? Maybe later then, okay? So what is up with airplane food anyway? Is he trying to be funny? I mean, it's so small and not that good. There's nothing funny about being dead, comrade. Life is pain, death is worse. My funny bone must have fell off in the hearse. In the hearse, det var första gången jag kopplade det. Hearse är väl likbil, va? Det var jätteroligt. Alltså på sitt egna sätt. Men vad kul att jag säger. Jag har nog aldrig funderat över meningen. Men nu såg jag ju. Det är så mycket. Till och med jag lär mig mer utav om det här spelet nu. Shit, vad roligt. Anselmo Naranja. Is there an Anselmo Naranja in the audience tonight? He's down at Toto's place getting carved. If he's not passed out under a dock somewhere.
Anyone out there know where I can find some tools? The only tool in here is you. Yeah, tool of the government, monkey wrench of the man. Hey, can anyone out there help me get into the Maritime Union? Hey, we're into organizing labor. Not sabotaging labor. Ja, men nu kör vi en dikt. Vi måste komma på någon mer. Det är ju så här. Can you hear me say nothing? Tror jag är. And what's worse? Ja, det är de enda jag kommer ihåg i huvudet just nu. Good evening. I like to read a poem. I reach out. I am sick, and in so being, I am the healthy one. You said this to me in your sleep. Eating through your brain. Hello. Is it you, or am I you? Dig this real. Climb back. Wholeness. And tomorrow? Ha! Bones, bones, bones. Sing it, sister. The end. De gillar inte min dikt. Gracias! Muchísimas gracias! Jag måste ju hitta den där. Can you hear me say nothing? Det är så bra. Lola? Oh, Lola. What are you doing here? This crowd doesn't go much for souvenir pictures, except maybe of Lenin. Shh! Manny, I'm on a stakeout. I'm gonna prove to Maximino once and for all that Olivia's no good for him. Still hung up on Max, eh? Take my advice, Angel. Forget about him. He's a gambling racketeer. Like you. Oh, that hurts, baby. Hey, shh! Here they come. Hon är komplett osynlig. Come on, sugar. How about a kiss for the road? Oh, ick. Don't let me down, Nick. You're a lawyer. You're not supposed to have feelings. I don't, but I know a good tart when I see one. Hey! If Maximino sees that, we're going to end up in matching terracotta pots. Don't be silly. He wouldn't hurt me. He loves me. Känns som en budgetversion av Alan Rickman. At last we're alone. Tell me, how are the bourgeoisie? Fine. How's Max? Oh, Gramps, don't start. Gud, buggar hon precis som i originalversionen? Det är jätteroligt om hon gör det. Det är fantastiskt. Det visar ju bara att det är originalkod någonstans i botten här. What are you doing with a snake like Nick? I'd lay it on you, Manny, but I don't think you'd get it. Messing around with your boyfriend's lawyer is pretty dangerous. Oh, maybe I was wrong. You do get it. Open mic night seems like a big hit. It always takes those timid souls a while to get up the nerve. Maybe it would help if you went up there and started things rolling. Oh, Manny, read poetry in my own club? That would be like this whole place was just a big temple set up to worship me. Det är så roligt när man säger den här meningen är oh come on, just one poem as an example for the shy kid. Han hinner inte ens avsluta den för att hon är så, hennes ego behöver fyllas upp. Så att när jag trycker på den. Oh, come. Okay, I reach out. I am sick, and in so being, I am the healthy one. You said this to me in your sleep, eating through your brain, alone. Is it you, or am I you? Dig this real. Clam bake. Wholeness. Hon tar ju bara And mitt, tomorrow. den dikten jag läste nyss. Bones, bones, bones. Sing it, sister. Hey, you stole my poem. Consider it an homage. I'm a little worried about Lola. That's because she's doomed, Manny. She fell in love with Maximino. That's the one mistake I never made. You think Nick would hurt her? Only if he finds her, and take it from me. He's not good at finding things. Little dark in here, don't you think? Dark and cold, like the hearts of men. You know,
I'm thinking of buying this place. Really? I thought about buying yours for a while, but then I just decided to ask my boyfriend Max to buy it for me. You can have it. I'm leaving town. Manny, you sound so exciting all of a sudden. Why are you leaving town? Johnny Law, baby. You see, I'm a grifter. I'm bad news. Yeah, right. You're running after that ghost chick everyone says you're still so uptight about. Well, I have a poem I wrote just for you. Pay attention because it's pretty short. Here it goes. Ch Well, catch you later, hip chick. Keep practicing that lingo, man. You'll get it. Olivia, vi ska in här också, eller hur? Ooh, smells like this door leads to the kitchen. Skulle vilja veta mer om den här killen. Det får man tyvärr inte veta. Åh, han har en penna i fickan där. Det har inte jag sett förut. Just a dab will drop you. Hey man, you didn't see me put the secret ingredient in these coffin shooters, did you? Relax. Olivia stole the recipe from me in the first place. Yeah, she steals from the rich and it gives to me to poor. En sån där line som jag kommer att komma ihåg för alltid. För att jag tror att jag förstod hur punny den var. Trots att jag var så ung. Så jag bara, poor, ah. Så den finns med mig fortfarande, den där. I don't get the feeling those cleaning supplies are used much around here. I don't really need a bunch of cleaning supplies. Det är någonting jag ska ha här. I'm not gonna drink dirty hookah water, and I can't carry it with my bare hands. Nej, det är ingenting jag ska ha här. Det kommer senare. Just det. Den lilla pimpetten heter det, va? Oj, laddningsskärm. Det är nu han försvinner. Jag tyckte det var så tråkigt att han ställde sig där bakom och så bara... Det tyckte jag var... Ja, det var synd. Jag hade velat se honom gå tillbaka, men jag förstår ju den tekniska biten kring det. Men samtidigt händer det aldrig så där på i någon annan del av spelet. Så att det står ut så himla mycket att han går runt hörnet där. Men det måste ha varit någon teknisk grej att man inte ville att han skulle gå tillbaka och så. Looks like it's open mic night. Vi testar en till. Vi ser om jag hittar den här. Can you hear me say nothing? Testing. I'd like to read another poem. De vill inte höra det här. Biba. Turning the battleship like pow. Can you hear what I'm suffering? Oneness. Forgive these 5 sins. The phone is for me. Explosion. Bang. Meaning? Can you? Ja, den här gillar jag. I'm not laughing out of joy. I'm not laughing out of joy. Just han gick upp och så där. Joy. Do it. Wholeness. Jag vill ha, can you hear me say nothing? The cracks in my skull. I am not dead. Wallow. Falling. Grotesque. I can't bear it. Nej, det verkar inte som att jag hittar den. Då ser vi till att få den där boken. The end. Nej, de gillar inte. För saken är den, de är ju väldigt revolutionära de här. Och vem känner du som är revolutionär förutom Manny? Mannys boss. Så vi visar dem det här. Så kanske de för den där boken behöver jag och du kommer förstå varför. Och du kommer ihåg varför också om du har spelat här. Hey, did I ever tell you guys that you remind me of my friend Salvador Limones? Salvador Limones is a fairy tale, a spook story the man tells the masses as he puts them to sleep. Idiot! Salvador Limones is a very real and a very great man. He also writes a mean letter. What is this? I, Salvador Limones, salute you.
Manuel Calavera? A great ally in this noble revolution. You really know Salvador Limones? What's he like? Why didn't you tell us you were a freedom fighter, Manuel? I can't talk about my underground gig, man, where I put the whole scene in Dangerville. Wow, heavy. Hey, I've got a split, so, Viva la revolución. Oh, man. Nu plockar vi boken. Would you cats mind if I dug on this book for a while? Knock yourself out, brother. Grymt. Så, då har vi den. Och då ska vi se om de kan tycka om min dikt. Även om jag säger Can you hear me say nothing? Testing, testing. I'd like to read another poem. I ache. And tomorrow? Does he hear? They, them. Eating only spiders and leaves. I crave disappointment. Den här är fantastisk. Skibibaba. Skibibaba. Den där kan jag fortfarande säga hemma ibland när jag ska gå och plocka disk eller någonting. Den sitter så djupt inne i mig. Gud, jag inser hur mycket spår det här spelet har satt med. Men jag kan stå så här, plocka disk och så bara skibibaba. Skibibaba. Don't pet the cat that way. Alone. Skibibaba. Skibibaba. När kom den? Can you hear me saying nothing? Fiddle-dee-dee. The end. We hear you, Daddy. Nu blir det annat ljud i skällan. Can you hear me say nothing? Den är så underbar. Jaha, då går vi vidare. Då har vi boken. Vi rör oss. Det som var krångligt med de här statiska bakgrunderna, jag har säkert sagt det tidigare avsnitt, men det är just det där att veta. Det finns inga, alltså idag hade det varit mycket tydligare var man ska gå. Till exempel fyren där borta tog jag var tvungen att hitta en walkthrough för att hitta dit. Jag visste inte att det gick att gå dit. Det här borde ju vara tillräckligt mycket med indikation. Fast det är ju inte det. För att eftersom de statiska bakgrunderna och smälter samman med vad som det går att interagera med, så blev det svårt. Och jag förstår det, jag kan se det. Det är verkligen en grej som inte skulle ske idag i spel, för att man skulle göra det mycket tydligare. Men samtidigt var det en del av charmen att behöva gå runt och leta lite sådär, tror jag. Busy bees. Hey, why don't you guys lend me some tools so I can help out? Oj, där kommer ett bi från ingenstans. These bees don't seem too busy. För de har råkat ut för fackliga svårigheter. Och nej, nu ska vi se vad boken säger. Här, nej, där. Labor organization and revolt made easy. Chapter 1. The workers shall control the means of production. Ooh, better not show that to Gladys. Den behåller vi ett tag. Ska vi prata med Terry och här. These bees don't seem too busy. Cold one, huh, Terry? Yeah, it's always cold when you're unemployed, Manny. Who's unemployed? Aren't you guys in the union? The union? Hey, look after us, little guys! They're run by the coppers! And you of all people should know, Manny, that the cops are in bed with the gambling joints. Det blir, alltså, förlåt att jag tjatar om det, men det blir väldigt tydligt hur mycket det här spelet har inspirerat mig med vissa röster och sånt där. Just den här tonlägena, jag har lärt mig så mycket. De sitter så djupt så jag använder mig fortfarande utav dem. They don't look after us, little guys! Det är liksom sådana saker, sådana röster, sådana toner är sånt jag använder fortfarande i mitt yrke. Det är faktiskt väldigt humbling. Jag kommer inte på det svenska ordet för det bara för att jag tänker på engelska när jag spelar det här. Men att se det, det är ändå då 20 år sedan jag spelade det här. Och att jag fortfarande har med mig verktyg från det här spelet in i mitt yrkesverksamma liv idag. Det är lite rörd faktiskt.
Hey, I run an honest joint. We ain't in bed with nobody. What about the protection money? We pay every week. On the nose, through the nose, like an honest place should. See what I mean? This town is just a big conga line of hustlers, all laughing and dancing and scratching each other's backs. If the union is crooked, why don't you register a complaint? That's a good one, Manny. Did you hear that, guys? He thinks we should register a complaint. Why aren't you guys up there working? You don't know the deal down here on the docks, do you, Manny? If you want to get the jobs, you have to pay the unions extra dues. And that ain't cheap. We don't pay, and so they put us on barrel duty. Why don't you just pay the union off then? We got our pride, Manny. We're straight stingers, you know? Not to mention we just don't have any cash to spare now that we're not working. I mean, it's like a problem where, the solution makes the problem, worse. Like a catch-22? Yeah, wow. I wish I knew words like that. You bees are being exploited. You should do something about it. Yeah, what can we do? We're just a handful of unorganized drones. We don't know nothing about nothing except just how to take it on a chin. I think you're just a bunch of complainers. You don't know what it's like, man. Every day we come down here, we try and make an honest living. We find out that you gotta be a crooked bee to win down here. He knocks the pollen out of you, man. He makes you weak. Är de här som Gladys? Är de här också varelser? Det måste de ju göra. Summoned up from the land of the dead itself. Men så har de till och med fastnat i den här skeva, korrupta världen. Det är ju jättesynd om dem. If the cops own the union and gambling's in bed with the cops. Yeah, and then who really runs the gambling, right? Well, no offense, but Maximino is really the big boy in town, obviously. But word is, he gets his orders from some hardcore gangsters in El Mero. Yeah, that fancy cat track is really just a big laundromat, if you get my drift. Hoppla, Hector Lemans. Since you're not using your tools, think I could borrow them? Well, we sold them to feed our families. Then how are you ever gonna work? I told you things were messed up down here, Manny. I told you. Hey, can I borrow one of your union cards? What, are you kidding? You know how much I had to pay Chow Chilla Charlie to get mine? Ledtråd. You guys know a seaman naranja? Nah, CBs and sailors don't mix. But you're in the same union. Well, maybe so, but some traditions are sacred there, Manny. You bees gotta be strong. Things just aren't the way they should be down here, Manny. It's like the worker bees. They do all the work, but we can't affect it's like the way that things are produced should be controlled by, we should, forget it. I'm just a dumb, hungry, out-of-work bee. Så han behöver meningen som jag har och kan ge honom. Men det ska jag vänta lite med. Då ska jag titta upp här. Och så ska vi se om vi kan hälsa på Toto Santos. Som jag vet från extra materialet. Just det. Är det här som Bone Wagon står, va? Bone Wagon. That's where Velasco lets us store the Bone Wagon. I've tried. Only Gladys can get these doors open. Och så den här tyckte jag alltid var synd att man inte kunde gå upp. Jag ville. This gate only leads up to the Lambada dock, and the Lambada's gone. I've got the lumps to prove it. Ja, just det. Det var där han försökte hoppa på båten. Lite svårt att få en överblick över hur stan är utformad, tyvärr också i de här förrenderade bilderna. Det har jag fortfarande problem med att se. Alltså, jag kan se det i vissa bilder, men sen när man kommer ner på den här nivån så är det fortfarande lite halvkrångligt, tycker jag. There it is. Max's giant cat racetrack. How's a regular guy with 3 roulette tables supposed to compete with that? Nej, det blir svårt. Jo, jag vet från extra tåg, eller järnväg i alla fall. Ish, räls är det. Toto Santos röst görs utav, om du har sett The Usual Suspects, så Toto Santos röst görs utav samma kille som är han som ligger i sjukhussängen och säger Kaisers Ose. Och de ville ha honom specifikt till den här rösten för att han hade så cool stämma just. Så att det är lite This is where Toto Santos practices his cruel yet beautiful art. Se om du känner igen den. Du kanske, om du vet vem det är jag menar så kommer du kanske känna igen det.
Om du har koll på usual suspects också förstås. It's the ladder I came in on. Just det. Oh, that reminds me. I forgot about my date with Inez. Hello, operator? Yeah, it's me, baby. How'd you know? Hey, don't say that, sweetheart. You know I meant to stop by and... I'm more happy about leaving town every minute. Du missar dejten med dig. Du får fasen... I think these are binders of tattoo designs. They're labeled nautical and Now, nice. Manny. I'm in the middle of something with Naranja here. Är det här? Just det. Här har vi It's den. Toto Santos, Rubalcava's friendly scrimshaw artist. What's that you're working on there? I told you, Calavera, not now. Told you, Calavera. It's Toto Santos, Rubalcava's friendly scrimshaw artist. A lot of stains for a guy with no bodily fluids. Det är sant. Det är riktigt sant. I really doubt I'll be touching that anytime soon. Nej, här kan vi inte göra speciellt mycket än. Ska vi till the cat track kanske? Oh, hjälp. Wap. Tank controls. Oj. That's the folding bridge that connects this pier to the base of the cat track. Nu är det. Åh nej, här är den. Hörnan. Just det. Ugh, I'm not sure what I hate more, crowds or cats, but I'm definitely not going near either one today. Den här hörnan, här ner till höger. Och du får hemskt gärna berätta om du kände likadan. Men när jag satt och spelade här på kvällarna när jag var liten och 13-14 så tyckte jag den här hörnan var så obehaglig. För att den är mörk. Och så musiken. Och sen när man börjar läsa då om Sandspoof, den här katten som dog under tragiska omständigheter. Tyckte att det var mörkt och så den här låten var så sorglig så att jag tyckte att det var så obehagligt att gå ner i den här korridoren och jag ser om den känslan sitter kvar. Lite gör den det, men inte... Wow, somebody really liked this cat. Den här låten. Jag ryser fortfarande. Det sitter så djupt etsat. Det finns ju ingenting som är läskigt med den här scenen, men samtidigt är det någonting med stämningen. They don't have much use when they're alive, and stuff they don't have much more. Beloved Sandspoof, this regal and majestic feline, was a record holder for speed and a favorite of the crowds here in Rubalcava for many years, until her career was suddenly and tragically cut short on the second week of the racing season when the airship Olivia 1, on its maiden voyage, crashed onto the track mid-race and exploded. Many bereaved fans testified later that before the blimp hit, Sandspoof was in the lead. Jag tycker fortfarande att det är någonting som biter tag i mig. Det är säkert bara inlärt att det är obehagligt, men shit, det är så märkligt. Här nere fanns det ingenting, eller hur? Nej. Men det finns här ute och här kan vi faktiskt plocka upp en sak också. Fuchi, that smell is peor que la muerte. Här att det skulle vara jättestora katter som raceade och att de är designade så det är fantastiskt. It says revolutionary design leaves carriages safe and smooth for Kitty. Och det är säkert så att det finns säkert någon, alltså designen på de här katterna kanske finns i mexikansk mytologi kring Day of the Dead eller någonting åt det hållet. Jäklar! Så fort gick det inte i originalet, ska jag säga det. Now it smells like a giant cat litter box and some sort of gelatinous demon mystery meat product in here. Ja. Nu har vi den med oss. Kan man gå ut här i kattlådan? Obehaglig. This cat litter really needs changing. See? This is why I don't have a pet. Nu är första gången när du ser de här linjerna som går i kattsanden.
Idag är första gången... Shit, det är nyttigt för mig att spela igenom det här igen. Vid 33 års ålder. Det är första gången som jag reagerar på att det är ju inte vita linjer som på en fotbollsplan. För det var så jag tolkade det när jag var liten. Det är ju ljuset. Det hade jag heller aldrig hänt i att jag hade tolkat det så intrycksmässigt om det inte hade varit förrenderat. Se om jag kan plocka kattbajs på det. Jag tar det som ett nej. Upp. Upp. Just det, det här också. Hey. Myron's Melinda Myron. Looks like a great night for cat races. Här har vi ingenting att göra ännu. Jag tar det i rätt ordning istället. Annars blir det bara förvirrande info. Ska vi se om vi kan gå upp. Just det, här kommer vi inte in, eller hur? Sorry, monsieur, but this is the elevator to the High Rollers Lounge. That's where I'm going. It is members only. You must be new. And you must have a VIP pass to come upstairs. Adieu. Oj, oj, oj. Windward windy. Standing our ground. Windward windy. Well, Manny Calavera. You never come up here to see me anymore. Well, I thought you could use the company with everybody gone for the Day of the Dead. In that case, Manny, why don't you stick around until 6? That's when I get off. Vi måste ju prata med Carla. Och sen måste vi sätta We need to get this show going. Så att det blir väl nästa gång, eller hur? Nästa avsnitt utav Grim Fandango genomspelningen. Du, tack så jättemycket för att du kollade. Och jag uppskattar jättemycket de kommentarer som jag får nedanför med tankar kring rösterna och kring hur du själv upplevde det här spelet när det begav sig. Fortsätt gärna med dem om du tycker om serien. Det är ju typ 100 personer som tycker om den. Men det är det värt. Jag får spela igenom det igen. Du ser, jag upptäcker hur mycket som helst med det. Så vi fortsätter. Hela listan med alla avsnitt finns här på YouTube-kanalen. Det finns också en massa andra lindrigt normal underhållning. Men tack så mycket för att du kollade. Ge gärna en tumme upp om du tycker att det här är bra. För att det är typ enda sättet jag får reda på att det här är någonting att hålla på med. Så att har du tid så hemskt gärna. Men tack så mycket, ta hand om det. Ha en fortsatt grym dag om det är så att det är början på dagen. Och var snäll mot dig själv, var snäll mot människorna runt omkring dig. Och joina gärna Hedlunds hörna om du vill det, Steam-gruppen, ifall du vill diskutera Grim eller liknande. Och ta hand om det, så ses vi kanske i en video framöver. Tjong!